Trådtelefonen slutar nu ringa skriver svenska.yle.fi. De 30 000 abonnemangen som fortfarande finns kvar upphör under det här året. Ja, det var länge sedan man använde en trådtelefon. Säg inte min mobiltelefon har så dåligt batteri att jag måste ha den att laddas hela tiden, så i princip har jag en trådtelefon.